hade jag tänkt att kommentera argumentationsslarvet hos samhällets goda medborgare. Låt mig börja med ett exempel som kommer från vad samhällets goda medborgare betraktar som den onda sidan. Det här är Nabal. Han är muslim och han har Koranen som sin heliga bok. Där anser han sig ha stöd för att straffa icke-muslimer. Det här är Safi. Hon är muslim och har Koranen som sin heliga bok. Även hon kan se att det finns stöd för att straffa icke-muslimer enligt Koranen, men är anhängare av en reformerad version av religionen som förespråkar upplysning snarare än våld. Vad har Safi för ansvar att ta avstånd från eventuella illdåd som Nabal gör i islams namn? De flesta i det goda lägret skulle nog hävda att Safi inte ska behöva försvara varken sig eller sin tro. Safi har ett visst ansvar i att hon bidrar till att normalisera religion och religiös tro. Men både Safi och Nabal ansvarar för sina egna respektive handlingar. Låt oss nu titta på ett exempel från vad samhällets goda medborgare betraktar som sitt egna läger. Det här är Conny. Han är osäker på sig själv och narcissistisk. Han har taskig moral och en dålig människosyn. Som hobby debatterar han på Flashback och skickar anonymt näthat till kvinnor. När testosteronet får sällskap av alkohol är Conny en potentiell våldtäktsman. Det här är Leif. Han är intelligent, välutbildad och ödmjuk. Leif har humanistiska värderingar och på fritiden samlar han på vinylskivor och debatterar livets stora frågor över ett par hipsteröl. Vad har Leif för ansvar att ta avstånd från eventuella illdåd som Conny gör i egenskap av man? Rent logiskt inga, av ungefär samma skäl som Safi inte behöver svara för vad Nabal gör. I det första exemplet är den gemensamma nämnaren muslim. Men det är inte den enda faktorn som spelar in. I det andra exemplet är den gemensamma nämnaren man, men det är inte heller den enda faktorn som spelar in. Den som anser att Leif bör ta avstånd från kvinnohat eller näthat i högre utsträckning än någon annan för att han är man bör ta två saker i beaktning. 1. Man väljer inte sitt kön. 2. Leif föregår redan med gott exempel. Det finns alltså inga skäl att ursäkta sig baserat på vilken könstillhörighet man har. Det är inte ens säkert att Conny och Leif ska ingå i samma grupp för att de båda är män. Eller att Nabal och Safi ska ingå i samma grupp för att de är muslimer. Det är andra som bestämmer vilken eller vilka grupper man antas tillhöra, men man har inga skyldigheter att lyda under detta. Män svarar inte mer för hur andra män agerar än vad muslimer svarar för hur andra muslimer agerar. Och om det här påståendet ska utmanas så är det faktiskt lättare att hitta argument för det motsatta.